skiljer sig årets parada från tidigare? Ja, det är väl samma. Det är ju många som vill vara extrema och vara som här, som de kallar för lite perversa människor som då visar upp sig. Men det är ju deras sätt också att få visa att de vill visa vem de är och så där och så. What the fuck did I just hear? Det är ju många som vill vara extrema och vara som här, som de kallar för lite perversa människor som då visar upp sig. Perversa människor som då visar upp sig. Perversa människor som... Det är ju deras sätt också att få visa att de vill visa vem de är och så där och så. Sen är det ju mycket drag, transgrejer. Okay. Så att jag, det är därför jag är med på mest bilder. Som en vallhund? Sådär. Ja, ungefär. Jag försöker valla ihop alla som har spårat ur lite sådär. Ju hela den här paraden inne i parken där alla nästan strömmar in som man har vallat in sina får i en folla och så är det ju värsta avslutningsfesten. Ja, det är klart. Så det är kul. Och... Där Pernilla Wahlgren och så lilla Benjamin som har blivit stor nu. Ja. Jag hade ju honom i knä när jag satt och sydde till Pernilla. Ja, nu... Hade ju honom i knä. Ja, nu... Perversa människor som...